Jag somnade, men förföljdes under sömnen av drömmar och bilder som föreföll mig ytterst påtagliga och förutmjukande. Jag kan inte heller förneka att det i dessa drömsituationer fanns något betvingande som borrade sig fast i mitt medvetande med en nästan outhärdlig avsiktlighet. Har du sett dig i spegeln, Isak? Inte det? Då ska jag visa dig hur du ser ut. Du är en gammal ängslig gubbe som snart ska dö. Men jag har hela livet framför mig. Titta, nu blev du sårad i alla fall. Nej, jag blev inte sårad. Jo, du blev sårad. Därför att du inte tål sanningen. Och sanningen är att jag har tagit alldeles för mycket hänsyn. Då blir man grym utan att vilja det. Ja, jag förstår. Nej, du förstår inte. Vi talar inte samma språk. Se dig i spegeln en gång till. Nej, du ska inte titta bort. Jag ser. Nu säger jag så här. Jag ska gifta mig med din bror Sigfrid. Han och jag älskar varandra. Nästan som på lek. Titta nu, du blir i ansiktet. Försök att le. Där ja, nu ler du. Det gör så ont. Du som är professor emeritus borde väl veta varför det gör ont. Men det vet du inte. För trots att du vet så mycket så vet du egentligen ingenting. Jag måste gå. Jag har lovat oss efter Sigbrits lilla pojk om han gråter.